Tja! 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 Tjena! Vad gör du? Är det TV? Är du full? Ja, ja. Oh, ah. Tja! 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 Dagens mattips. Då är det alltså en banan. Smaka banan. Hur många kalorier är i en sån här frestelse då? Mjölk. Så här. Och du bär runt på din egopåse. Mm. Då är det inte inte väl. Tja. Är det inte ego? Är det full?